Victor Nilsson Lindelöv tröttnade på ett nättroll som skrev sex anspelningar om hans flickvän Maja Nilsson. Repliken kom snabbt på Twitter. Citat. Min kära lille vän, du är 11 år gammal, vad skulle din mamma ha sagt? Slut, citat. Nu hyllas Benfica-stjärnan för den lättsamma avsnoppningen. Nilsson Lindelövs tweet har blivit retweetad över tusen gånger och Benfica-supporterna skrattar gott åt dissen.